Ska vi titta på nästa. Läs följande uppgifter med hjälp av grafen till y är lika med f av x. Så y är lika med f av x, den röda grafen som ni ser där. Jag kan bara säga att den här är andragradsfunktionsgraf. Okej, f av 2. Ser ni att den x där blev 2. Så vi ska titta på x är 2. Så här är det x är 2. Sen går vi till grafen där. Så vad blir det? 2, 3, 4. Är lika med 4. B. F av negativ 1. Negativ 1. Här är det negativ 1 där. Så där är det. Så har vi 1. C. Bestäm definitionsmängden. Allting om x, så ser vi att den här inte slutat här. Om ni ser kanske att det finns punkt där, då är det slut där. Men det gör den inte. Så den har inte slutat där. Okej, det betyder att alla x är vår definitionsmängd. C är det värdemängd. Det är ju, ser ni att den går inte längre än 0. Så det måste vara från 0. Så det måste vara y är större eller lika med 0. Det börjar här. Vår y börjar här. Okej. E. Läs olikheten f av x är större än 4. Alltså vår y är 4. Så tittar vi där. Där är den. Så här är den ju. Ja. Så det måste vara x är större än 2, som ni ser där. Eller lika med 2. Ah, större än 4, som ni ser där 2. Och ser också här. Det finns där också. Så det är också x är mindre än negativ 2. Alltså allt härifrån. Därifrån, ditåt. Så hittar vi att det är större än 4 är vår i-värde. Det är samma sak här också. Härifrån, ditåt. Menade den. Okej. F. Läs ekvationen f av x är lika med 1. Det betyder vår i är 1. Så här är vår i som är 1. Så går jag där. Så har jag där. Här är x. Så 1 vi brukar göra så. Är det 1. Och sen vi har också x av 2. Som är här. Den punkten. Då är det minus 1.